Välkommen till min andra Q&A-video. Stort tack till alla ni som har skrivit frågor, alla som prenumererar på min kanal och tittar på mina videos. Ni är alla bäst, men då vi ska ta och börja med första frågan. Det här blir spännande, glöm inte att prenumerera och allt sånt där. Right, första frågan: vad är min favorita youtuber? Jag skulle nog säga det är Mr. Beast, okej? Okay? För han ger ju bort grejer. Och jag gillar hans gaming-kanal också. Min annan favorit youtuber jag skulle säga... Det här är tufft. Gordon Deon, han är ju bra. Jag gillar han. Kommenterar ni även med er favorita youtubers? Jajamän. All right, nästa fråga är... om jag måste välja en fotbollsspelare att träffa. Okej. Så ni säkert inte vet vem han är. Han heter Emil Forsberg. Jag kommer lägga in en bild på att ni säkert inte vet vem han är. Men det är den här karen här, nummer 10. Han är väldigt bra. Han spelar för tysk lag, jag gillar han verkligen. All right. Så, innan vi fortsätter, jag behöver er hjälp. Vi måste få min kanal att växa. Min närmaste mål är 50 000 prenumeranter. Och det vill ni inte visa, för när vi får det så kommer jag göra en superstor giveaway. Jag kommer kanske ge bort pengar, en iPhone och allting. Så säg till alla era klasskompisar och kommentera. All right, nästa fråga: om jag hade 10 prenumeranter, skulle jag fortsätta med YouTube? Jag tror jag skulle, för jag kan ju få min kanal att växa. Och så går det ju mer än 10 prenumeranter. Jag skulle fortsätta med YouTube om jag hade 10, för jag kan ju få kanalen att växa. Jajamän. Hur länge har jag haft en YouTube-kanal? Min svenska kanal är runt 1,5 år. Och min engelska kanal... ja, det är väl runt två år, tror jag. Japp. Jajamensan. Så glöm inte att prenumerera för att få 50 000 prenumeranter också. Jag kommer göra börja med merch för 50 000. Så då, det blir cool. Alright, min favorita filmserie. Okej. Det finns många bra. Det finns verkligen många bra. Jag skulle nog säga... det är en Star Wars-grejen, heter The Mandalorian. Många av ni har säkert sett den. Ni säkert kommer ihåg den här gubben i Silvern, det är han som ska rädda Baby Yoda. Jag tror han heter, ja. Och det är en av mina bästa favoriter. Men kommentera ner, vad gillar ni för filmseriegrejer? Squid Game, det är ju bra också. Jajamän. Nästa fråga blir... jag har 3 Roblox-spel. Några av dem finns i länken av beskrivningen. Och så andra var chokladmjölk eller vanlig mjölk. Jag måste säga chokladmjölk. Jag håller med Tommy. Chokladmjölk är bäst, tycker jag. Vanlig mjölk, alltså det är okej. Men det är, nej, jag bara gillar inte det. All right. Den coolaste bilen. Oj, det här blir tufft. Jag skulle nog säga en Lamborghini. De är ju cool, för det är ju en Lamborghini. Men... och Volvo, de är cool. Tesla, Ferrari, de är bra. Bugatti, de är bra. Maserati, Mercedes. Min morfar har en Mercedes-bil, så det är coolt. En BMW, ja, det finns många. Men jag måste nog säga att det bästa är nog Ferrari, Lamborghini och Porsche. De tycker jag är bäst. Alright, min favorit är Minecraft-youtuber. Ja, Minecraft, okej. Dreamer igen, men han sätter ju aldrig ut. Så jag skulle nog säga Tommy Jennet, han är ju hyfsat bra. Det är för det han. All right. Nästa fråga: hur gammal är jag? Jag har gjort svaren här i förra kvinnan, men om ni inte har sett den, så här är frågan. Jag är just nu 12,5. Jag är väldigt nära 13. Alltså liksom väldigt nära. Vad heter jag? Jag heter Andrew. Det är också i förra kvinnan. Så jajamän. Min favoritmat. Okej, det här är tufft, jag gillar någonting. Makaronost, om ni inte vet det, det är makaroner inblandat med liksom puderost som blir en ost. Ja, det är makaroner och ost tillsammans. Två bra grejer tillsammans. Så det är det där. Och så gillar sushi. Jag vet vad ni tänker, varför gillar den här personen sushi? Alltså varför? Ja, men sushi, det är rätt bra. Spelar jag sport? Yes, jag spelar fotboll. Jag har sagt det i några av videos. Vårt lag är hyfsat bra. Jag har gjort några mål, jag spelar central mittfältare. Yes, gillar jag pommes frites? Ja, det är ju pommes frites. Eller pommes frites, eller vad ni än kallar det. Jag gillar pommes frites, de är bra. Och vad har man först? Flingor eller mjölk? Okej, om någon av er säger mjölk, varför? Varför? Alla vet att man ska ha flingor före mjölken. Alla vet man ska ha flingor före mjölken, okej? Okay? Det vet alla. Okej, flingor före mjölk.
All right, nästa fråga. Det blir nog, låt oss se. Vad är min favorita glass? Jag gillar nog kakdeg. Så det är kakdeg med vaniljglass och choklad, liksom buppar. Jag vet inte vad de heter. Men de är väldigt bra. Sen om jag skulle välja ett ställe att resa till, vart skulle det vara? Island. Jag har varit i Island förut. Jag gillar Island verkligen mycket. Okej, okay, jag tycker det är coolt. Jag var i Reykjavik och där var det så coolt. Ja, sen skulle välja Island. Ett annat ställe. Danmark, ja det skulle vara coolt. England. Jag skulle åka till London med min pappa, men tyvärr då kom covid och då blev vår flyg cancellerad. Så London längtar jag fortfarande efter. Det blir spännande att åka till London. Jajamän, nästa fråga är: vad är bättre, Apple eller Samsung? Okej, okay. Apple-telefoner eller Samsung-telefoner? Det här blir tufft. Jag skulle nog säga Samsung. Varför inte, visst. Jag har ingen riktig anledning, jag bara valde den. Nästa. Minecraft, Bedrock eller Java? Okej, det här är en stor. Jag är så bra på Bedrock Edition. Jag har faktiskt inte spelat Minecraft på länge. Men jag måste nog gå med Bedrock Edition. För Bedrock har mer features, men Java har liksom mer server. Och också Java, hallå, varför gör ni inte det lättare för folk att joina och spela med vänner? Och Bedrock är bara så lätt, det är bara add deras gamertag och pang. Men Java måste vara så komplicerad att du måste göra som att du måste göra en liksom egen server, skicka dem koden eller vad den heter. Och det är bara så krångligt. Alltså kom igen Java, ni är så stor, ni kan vara ännu större om ni låter folk liksom spela med varandra lättare, okej? Okay? Det är vad jag tycker. Det är vad jag tycker. All right, vi har bara några frågor till. Nästa fråga. Har jag några syskon? Yes, jag har en lilla syster. Hon är 6 år gammal. Jajamän, det är min lilla syster. Hon heter Lindsay. Och så sen, låt oss se här. Nästa. Har jag några husdjur? Ja! Jag hade en hund som heter Bailey, men tyvärr han dog. Men nu har jag en katt som heter Stuart. Och han är som en hund, okej? Okay? När jag äter mat, då han kommer upp, han hoppade upp på bordet en gång och tog maten rakt av min tallrik. Alltså, wow, det var coolt. Men hörni, det var allt för den här kanalen. Om ni ser mer, så prenumerera allt där. Och glöm inte prenumerera, så vi kan nå 50 000, då gör jag en giveaway och merch. Det vill ni inte missa. Ha det jättebra, vi ses. Hej då.